Tror du inte Karl-Oskar? Du ska inte bry dig mer om det nu. Du ska bara bry dig om att bli rask igen. Karl-Oskar. Ja. Jag ville bara be dig. Du blir väl god med barnen? Om de små liven. Det kan du väl veta. Nämn det inte mer. Jag tycker om dig, Karl-Oskar. Jag har alltid gjort det. Vi är de godaste vänner.